Action. Hello! We're at Project Revolution with Link. Project Revolution. Why did all of our movies start like this? Me like, we're at the Cheers. Cheers! Yeah, we're waiting for the bands to start, the good bands. Okido. Him. Taking Back Sunday. Placebo. We don't care about Placebo. Fueling K. We don't care about... And yourself, Sevenfold. Va? What? Sevenfold? Spelar inte de här? Det gör de inte. Nej. Take It Back Sunday, det var de jag menar. Tar du dem? Nej, vad var det mer då? Linkin Park. Ja, det är de viktigaste. Och My Chemical Romance. My Chemical, det var de jag letade efter. Det viktigaste för mig är Him och Taking Back Sunday. Flip-flop. Ja, det hör. Skål! Skål! Vad är det vi dricker? Jack and Coke. Jack and Coke. Of course. Nu stänger jag av. Bye bye, over and out.